kastar direkt och springer till andra sidan. Ja. Och väntar in. Hämta bollen. Hämta bollen. Ja. Och bredvid? Gå till din sida. Bredvid? Din sida. Ja. Jag ställer mig här. Luras. Ja. Okej. Okay. Luras. Nu gick det fel. Jag ställer mig här. Jag ställer mig här. Och så tar man. Och full. 3-2. Det här var festligt. Då ställer jag mig här. Nu umgås vi. Ja, nu har vi det bra.